God morgon och hjärtligt välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt av Vem talar sanning? Precis som förra gången så gästar idag Malin, Sanna och Noel, men den enda skillnaden är idag kommer 2 nya fräscha fascister att väljas. Nu lite till att förklara spelets regler. Jo, spelets regler går till enligt följande. Vi är totalt 6 spelare runt bordet och i början av varje rond så kommer vi bli tilldelade en roll. Antingen så är du liberal eller så är du fascist. Totalt 4 spelare kommer bli liberaler. 2 stycken kommer bli fascister, varav en av fascisterna är en ond diktator. Och den andra fascistens uppgift är att skydda den här diktatorn med allt man kan. Till skillnad från liberalerna så vet fascisterna vilka de är. Men det vet ju såklart inte liberalerna. När rollerna är utsedda så kommer en president och en chancellor bli utvalda och de här varierar från varv till varv. Och nu kan spelet börja och det här är alltså ett maktspel där man via policykort ska fylla sitt spelbräde. Den som kommer först på sitt spelbräde vinner. Alltså antingen på liberalernas spelbräde eller på fascisternas spelbräde. Och på fascisternas spelbräde så finns det vissa fördelar på vägen man har. Varje varv så kommer presidenten dra 3 stycken policykort för att sedan ge 2 av dessa till chancellorn. Chancellorns uppgift är att välja ett av dessa kort och lägga på ett av spelbrädena. Är det ett liberalkort eller är det ett fascistkort? Men nu till den stora frågan, kommer presidenten alltid vara ärlig med vilka kort han har dragit? Eller vilka kort han ger till chancellorn? Och kommer chancellorn syna den här bluffen eller också bluffa? Ni fattar ju, han kan ju vara fascist. Båda kan ju vara fascister. Eller liberaler. Vad fan vet jag? Det här är spännande. Nu börjar avsnittet. God morgon och varmt välkomna återigen. Här står jag med 6 stycken kuvert med gänget roller. Och likt tidigare, nu kan ni det här. Nu kan vi det. Kul ju. Så likt tidigare så är det alltså 4 stycken liberaler och 2 stycken fascister som kommer att sitta kring detta fina bord. Och nu vill jag att ni öppnar det här kuvertet. Visar inte för någon. Så jag får väl be gänget att sluta era ögon. Och så ber jag att de 2 fascisterna öppnar upp sina ögon. Så kan ni stänga ögonen. Och sen så välkomnar vi hela gänget in i spelet. Öppna ögonen. Nu var det samma igen, va? Men jag skrattar alltid. Men jag blir fnissig nu bara vad du håller på. Ja, men jag skrattar alltid. Man hör bara så här. Ja, men det här är exakt samma som förra. Och jag börjar ju nu för att du var exakt samma. Jo, det är alltså jättedumt. Men det är, vi får bara acceptera mig som jag är. Ja. Vi har ju blivit vana nu. Och, Det är helt tyst. Det är som jag är. Stort jävla utsuck. Ja, jag är liberal. Ska vi göra så här nu då? Jag är liberal. Sjukt när jag sagt det. Ja, jag är fascist. Orkar inte ta oss med. Kan jag åka hem? Ska vi göra så här nu då? Noel, du startar som president tycker jag i mitt Lukas började förra gången. det tycker jag. Eller? Jajamän, det blir jättebra. Yes. Då tänker jag att Malin, Bra. i och med fnisset där så Ett test direkt. är nyfiken. Ja. Jag röstar ja. Ja. Gör det så också jag. Jag röstar också ja. Jag med. Det är så här att jag har fått 3 fascistkort. Nej, det där lät Alltså, inte ska vi- trovärdigt. Så, Finns det bara fascistkort i den där högen? ja, tydligen. De senaste 9 korten har alltså varit fascistkort. Kan det ens stämma? Vi Nej, kan säga så här, det gör alltså, det inte. det finns mer fascistkort än vad det finns liberalkort. Så chansen Okej. kan vara, det är för att Den är så, högre. Ja, så Ja, är okej. det. Men oddsen är ju fortfarande inte jätte... Jag kan säga så här, jag misstänker Noel med en gång. Jag tyckte det där kändes, det gick väldigt fort och det lät inte så trovärdigt. Tonläget? Nej. Nej, jag är kanske, eller för tidigt kanske, men jag fattar vad du menar. Alltså, jag köper det. Alltså, Det var inte övertygande. Nej, jag köper det. Ja. Det är allt jag har att säga. Okej. Men sen, alltså det första, alltså det hände 2 gånger
Försvarar du nu för att det är din lillebror eller för att ni är partners? Nej men snälla rara. Du får spekulera hur mycket du vill. Oj! Ja. Har vi de två direkt nu? Du får spekulera hur mycket du vill. Men vadå, jag pratar väl exakt som jag alltid har gjort där. Kan ni två kolla varandra in i ögonen? Du och Noel. Ni två, nu. Och så säger till varandra, jag är liberal broder. Jag är liberal. Kalle, Jag är känner liberal. inte vi Lukas så? Ja, Jo. Jag får känsla direkt. Och sen så bara, han gick väldigt in i försvarsposition för Noel. Sen så kan det vara för att det är din lillebror, men nej. Ja, fast... Jag kan ta det. Lille. Nej men... Men det är för tidigt för att säga. Det är lite... jag fattar. Du får tro det. Vi kör på. Jag ska bevisa att jag är liberal. Ja, men det är bra. Jag är lika blå som den här, kolla. Lika bra som Och så är Uffe. det illrör. Ska jag säga vad Noel gav mig? Ja. Och det var 2 röda. 2 fascistkort. Ja. Säger ju inte så mycket egentligen. Han kan ha ett blått... Ja, alltså absolut. Men så jag har ju tyvärr inget val än att lägga ett rött. Och innan jag tar upp 3 kort, då ska jag ge ut den här till någon då. Alltså det, förlåt. Jag ger men det gärna till mig. Ja. Nej men det är så... nej. Vad sitter du och gör? Vad är det med dig nu? Du sitter och snackar med Värst vad ni, alltså alla, jag vet inte, men alla kacklar så extremt mycket. Och Kalle, fy fan, det är du och Nej, men nu går han igång för mycket. Är ni seriösa? Ja. Lukas, nu ser man på din mun. Du sitter så. Nej, det är... Ja. Men väldigt. Men det, alltså, ni är så, jag blir ju förbannad för att ni anklagar mig när jag är liberal. 3 fascistkort har ju hänt tidigare. Ja, absolut. Och alltså det är ju mest roligt nu. Så jag tycker det är lite dumt. Frågan är om vi ska testa och Noel. liksom Jag blamea statistiken här i början. kan säga som Alltså- så här. Jag fattar vad du menar med att han tjatar på båda rollerna. Ja, men det är på ett annat sätt nu tycker jag. Jag bevisar jättegärna Ja, att jag jag Det är är det. liberal. Ska jag ta Noel? Ja. Det är ju bara, får jag bara säga en grej, det är bara ironiskt så in i helvete att jag alltid blir suspekt det första jag Det blir. är ju för att du pratar så mycket varje gång. Ja, men jag fattar ju det, men... Ja, Du pratar och så gör du miner och så sitter du och skakar på huvudet och sånt. ja. Men det är ju för att jag blir upprörd ju. Men varför blir du upprörd? För att alla är på mig hela tiden. Jag har ett rött kort. Jag har 2 stycken blåa kort. Och jag kommer inte ge dig ett val. Du får dem. Och så tar jag bort det. Ja, så du gav 2 blåa. Ja. 2 blå. Ja. Då är det ju ganska lätt. Blir lite... Du gjorde det lätt för dig får också. hålla misstankarna mot mig alltså. Åh gud vad det. Blir ni lite sura nu? Nej, det är jättebra, men jag funderar lite på... Vad sa du? Du hade 2 blåa och du hade ett rött. 2 blåa, ett rött, ja. Okej. Men varför gav du inte han ett val då? För att jag vill inte att han ska välja. Nej, vet men inte vad han är. jag tänker bara så här för att testa liksom. Jag hade ju Ja, men kunnat jag- bevisa det. Eller Ja, men jag antar att du ändå har lagt blå. Ja, jo, för sig. Jag skulle kunna äta ett rött också. Nej, jag vill... Jag menar så här, man vill Ja, kanske... det är sant faktiskt. Ja. Jag ville jag tänkte ju enkelt. Jag ville säkra upp att det skulle bli på det blåa som jag är liberal. Ja. Så tänkte jag... Ja, Ja. det blir. Nej, fan, det är sant. Jag kanske skulle testa att det är lite. Du kom på det nu. Ja, jag kommer på efteråt. Fan också. Vi är alltid på varandra. Ja, ja men jag... Ja, så vart det Ja, men det är med ändå rimligt. Yes. Kör vi vidare? Varför sitter ni? Nej, Jag ser att Lukas vill inte ha min blick på sig. Ja, men då kan du faktiskt Nej få men den. jag Så kan du ställer... Ja, fortsätta. jag tar jättegärna. Tack så jättemycket. Tack. Kan jag få bevisa? Absolut. Om du ger mig ett val så att säga. Jag kommer absolut ge dig ett val. Så får du visa nu då. Jag kommer ge dig ett blått och ett rött. Tjo. Det är ett val. Så. Tack Malin. Det där, ja, jag fattar. Det är fortfarande tidigt, men nu börjar du springa iväg. Det här var typ lite för lätt för Lukas. Det där var ju superenkelt. Eller vadå?
Ja, alltså så säkra som alla var på dig förra gången, så känner jag direkt på Lukas den här gången. Jag känner likadant. Vad exakt vad grundar ni det på? Det är någon skillnad mot förra gången i ditt minspel och ditt sätt att prata. Nej, men Sanna säger ju att jag pratar exakt. Ja, men jag har ingen aning, men jag känner så. Ja, då blir jag... Jag tror ni två, faktiskt. Okej. Noel och Jag tycker Lukas. Noel också har... Ja, det var lurigt från start där. Ja, min magkänsla och min intuition säger att det är bröderna som är... Jag tror det kan vara Jonas och Lukas. Ja. Jag tror bröderna. Alltså, det enda jag känner från start, det enda jag kan gå på, det är att Noel har fått 3 röda och gett. Stämmer det eller stämmer det inte? Det vet jag inte. Men generellt så känner jag ingenting runt bordet just nu. Men, ja. Jag blir ledsen att ni tror att jag är. Blir man ledsen? Nej, jag blir upprörd. För att det är så här varje gång. Det är så här varje gång mot mig. Nej, offerkofta. Jo, men det är ju det. Kofta. Kofta. Ja, vi kör vidare. Vi kör vidare. Nu är jag president. Ja. Och jag skulle vilja... Spännande nu, för det ligger 2 blåa. Det måste det. Noel. Vill du testa Noel? Ja. Oj, tack snälla. Säger någon emot? Nej, det är bra. Ja, för helvete Noel. Röstar jag. Så in i Är det så också bänken. jag? 100% för sen ankomst av... Sanna känns lurig på något vänster också. Ja, jag tycker också det. Vad sjukt att jag tänkte precis säga det. Ja, sen vet jag inte. Klockan har blivit ganska mycket på kvällen. Hon är gravid. Nej, jag är inte alls. Det är inte alls. Jävla god Det skiljer ju inte jättemånga minuter från förra omgången till denna omgången. Hon har varit väldigt mycket tystare den här omgången än vad hon var förra omgången. Det var det jag noterade. Men jag säger som så här. Du har ett val nu. Varför är det så svårt? Ja, det är inte så svårt. Jag tycker Varför tänker du så mycket? Därför att min magkänsla säger verkligen att han är en liten buspelle där borta. Och Nej, det här Varför är det svårt? Det här är så som någonting Varför ger du inte bara fram det då? Jo, men jag gör det. Jag gör ju det nu. Men... Ja. Nu ja. Nej, jag är ledsen. Sanna, får jag fråga, vad fick du för kort? Jag fick 2 blåa och ett rött. 2 blåa och ett rött? Ja. Om du är Jag liberal, undrar att han varför... ska lägga det röda. Men jag vill ju ändå testa honom. Ja, men om du hade gjort det så hade ju du i alla fall vetat att han var fascist. Exakt. Då är du 100% säker på det. Då är det din uppgift att övertala oss till det. Ja. Och det hade också varit skönt i gruppen att veta om att man är såhär, då vet vi att det är någon av er 2. Och så blir det inte jag. Nej men nu, vad gav du för kort? Det är inte jag. Vad gav du för kort? Nej men hon gav... Ett av varje. Ja, ett av varje. Det stämmer. Ja, ni är överens? Ja, vi är överens. Ja, bra. Och återigen lätt val. Ja, men... Så. Ja, okej. Noel är liberal. Noel är ju liberal. Sanna, jag är ledsen, men jag tror du har satt dig i skiten. Jag tror också det. Ja. Det är jättebra att du tror det, för så är det inte. Nej, jag tror, okej. Jag är liberal. Tänk bort Noel. Sanna är fascist. Och så är du någon av er 3. Jag trodde du var fan, från start. För att du var ganska tyst från start. Nu pratar du mer. Så att nu tror jag mer att du är liberal. Ja. Men Sanna... vad är chansen att det är de 2? Man tvekar inte så länge när man ska ge ett val. Lyssna. Jag var helt 100 på att du var fascist. Tills nu. Noel? Ja. Ja, för det var någonting med de bröderna båda 2. Men Lukas, jag är säker på att du är. Nu kommer du bara prata jättemycket. Ja. Jag vet att du är fascist. Vet du vad det var? Jag är inte lika säker på det som förra gången. Jag tror det är Sanna. Alltså det är sjukt. Nu blir han tyst. Det är sjukt om det är Sanna. Nej, jag har jättemycket att säga. Jag vet alltså samma anledning som det var du förra Varför jag var lurig i förra? Du sa inte så mycket förra gången heller. Nej, men nu pratar jag ju hela tiden. Ja, så som Malin. Det skulle också kunna vara tjejerna.
Ja, det kan det vara för att de är... Ja, men hon, vilka Malin sagt då? Alltså, båda är väldigt tillbaka nu. Väldigt tillbakadragna. Varje gång jag öppnar käften så känns det som att det används emot mig. Men kolla här. Starten idag. Noel. 3 röda kort. Kommer upp. Ja. Sanna. Beter sig konstigt. Men sen gav... Ja. Ja, det kan ju också vara ett spel. Alltså, du gav ett val. Jag vet inte. Men jag vet inte. Min misstanke... Inte glajjorna på, vet du. Nu är det game on. Pålyn. Ja. Nej, min misstanke... Alltså, det enda jag har gå på. Det är Noel och lite Sanna. Det du sa nu innan du gav korten. Ja, nej. Det där var bara att jag var seg. Jag tror det kan vara Lukas och Sanna. Tror du det? Ja, för att de är väldigt snälla mot varandra kontra förra gången. Ja, Nej. Sant. Sanna misstänker ju mig, säger hon. Ja, men väldigt försiktigt. Förra gången när du visste att Sanna var... Jo, nu får jag prata. Förra gången när Lukas var säker på att det var Sanna och Sanna ville försvara sig så var det väldigt mycket prat. Nu är ni ganska snälla mot varandra. Jag tror att vi behöver Men testa... jag fick en liten känsla av att det kan vara ni två. Jag och Jonas. Ja. Nej, jag trodde ju att det var han. Va, tror du det? Ja, jag trodde ju ganska tidigt att det var Jonas. Grejen är så här, vi kan inte faila fler gånger. För... Nej, Liberalerna har ju kommit långt. Så att, skulle jag vara fascist så hade jag ju varit superstressad nu. Jag tycker det är svinget. Vadå? Liberalerna? Ja, exakt. Ja. Ja, okej. Som fascist så är man ju stressad nu. Vi har 3 liberal. Jag misstänker... Jag måste testa Lukas. Alltså. Tack. Jag måste testa. Ja, för där har jag känslan. Sanna hade jag känslan på, eller har jag känslan på också. Men jag måste testa Lukas. Får jag en röstning där? Ja. Jag måste säga ja. Gärna. Ja, härligt. Jag röstar också ja på den. Jag har 2 stycken fascistkort och 1 liberalkort. På brädan så har vi 3 stycken blåa och 1 fascistkort. Rött, orange, hur man nu ser det. Jag kommer ge dig ett val. Jättebra. För nu är det spännande. Spännande, ja. Jag lägger bort 1 fascistkort. Yes. Och här har du 1 av varje. Så att nu kan du visa. För lägger du ett liberalkort nu, Lukas. Är du fascist då så är du riktigt våghalsig. Ska du fortsätta med ditt tal eller ska du... Okej, nu är han fascist. Nu är han ju arg. Ska du fortsätta ju... Ja, jag blir jävligt upprörd. Nej men sluta! Lukas! Du övertygar oss inte, Lukas. Kan du säga Okej. vad du har fått? Ska du fortsätta med ditt tal? Jag berättar ju. Nej, ja, men jag har ju fått 2 fascistkort. Ja, det Men är sluta. Jag har fått 2 fascistkort. Ja. Så jag undrar... Kalle, Visa Kalle. Visa dem. Titta på mig nu. Det är 100% Vad Kalle. gav du han för kort? Nej, det är Lukas. Vet du vad? Det kan Är vara... det så Då dåligt? är det Malin och Lukas, för du backar upp honom snabbt nu. Jag lovar, jag fick 2 stycken fascist, 1 liberal. Jag gav honom 1 av varje och han får visa chansen. Ja, det ligger 3 liberala. La du ett rött nu? Kalle, jag blir lika förbannad som dig för du har hjälpt mig. Jag blir inte förbannad, jag blir bara övertygad. Jo, men Kalle, du ger mig 2 fascistkort. Och ditt tal innan, det är jättefint. Men du är fascist, jag vet ju det nu, att du är fascist. Men du har inte trott mig under hela gången. Vad menar du? Du har inte trott att jag har varit fascist sen start. Nej, men jag sa ju att jag vet att du är fascist nu. För du gav mig ju 2 fascistkort. Okej. Ja. Okej, så antingen Kalle eller Lukas. Någon av de 2 är ju. Men Kalles reaktion då? Den var lite över vad man kanske ska reagera. Jag vet inte. Ja, det kändes lite så här bara överdramatiserat. Jag vet inte. Ja, men det är ju för att jag känner Lukas och att direkt mitt under när jag presenterar att nu får det vara ett av varje. Innan han ens hade sett korten så sa han: okej, ska du prata vidare? Han hade inte ens sett om jag gav Jo, jag kollade precis på dem. Och så såg jag 2 röda kort och så sa jag: ska du... Okej, kolla tillbaka det i videon. Ja, gör det. Innan han ens hade kollat på korten så sa han: okej, ska du fortsätta prata? Nej. Han hade inte ens kollat på korten. Jag hade kollat på korten, det var 2 röda kort. Alltså, skojar du med mig? Jag Vad håller du på är med? också lite med dig där, Noel. Ja. Lite så här bara... Ja, testa mig nu då. Testa mig nu då. Jag hade jättegärna velat testa Kalle. Ja, snälla. gör Jag det. är jättegärna, alltså jättegärna. Jag vill testa Kalle. Alla mina liberalvänner. Den är du blir. Testa mig och ge mig ett blått. Ja. För då är vi 1 ifrån att... Det är jag som ska testa det nu. Bara Ja, du vet. bra. Jag... Kör nu. Och nu Lukas, nu får du hålla tummarna att du får 3 stycken röda.
Det bästa är om du får... Varför ska han få se röda? Jävlar vad du tjatar. Nu tjatar du, Kalle. Nej, jättemycket. Nej, för hans skull är det bästa. För om han måste ge mig ett blått så är han körd. Vadå körd? Ja, för att då är det ett kvar på liberal. Det är du som är körd. Jag älskar skiten. Varför gör du? Du är fascist, Kalle. Du är så... nej, jag orkar inte. Ska vi köra? Hallå? Ja, rösta ja allihopa. Ja. Kalle känslor, snälla rösta ja. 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 Jag är också med. Ja, tack. Men alltså, ni gör det inte lätt för oss. Jag har ingen aning. Nej. Kan det vara båda två? Nej, min magkänsla står fortfarande kvar på Lukas. Jag tror mer mitt lutar... Då är inte Sanna fascist. Jag tror det är... Jag vet att det är Lukas, för jag gav honom ett val. Sen är det Malin eller Noel. Jag är helt hundra. Kalle, dina kort ligger där. Du har ett val. Har ett val. Kolla mig in i ögonen nu. Innan så svor du. Kan du inte svära lite på... Frida. Nej, på folk igen. Va? Du svor innan på mamma, pappa. Har ett val nu? Ja, du kan... jag kan svära på allihop. Alltså, sluta. Lukas, har jag ett val nu? Du har ett val. Berätta för alla andra att jag har ett val. Ska jag svära igen, eller? Kalle. Du är så jävla Ser ni dålig. inte hur röd Lukas blir på halsen? Lukas, Röd. Ser ni Jonas. hans hals? Om inte du ser på Lukas nu att han ljuger, då är du fascist. Nej, men jag fattar vad du menar. Då är du fascist. Ja, Ja, du ser men bättre. Men vänta lite. Kan vi höra vad Jag andra fattar. tycker? Hur Men det är ändå- fan vad på du är också. Ska vi Ja, men det är klart jag är. Du Ska vi ljuger. kolla vad alla andra tycker om den här situationen? Ja, det kan vi gärna göra. Malin, Sanna. Fråga mig Jonas. vad som helst. Jag har 2 röda kort i handen. Jonas, du vet när Lukas ljuger. Ja. Och om du inte ser att han ljuger nu, då är du fascist. Ja, men så kan man Okej. säga. Jo, för jag ser ju, det skriker ju om det. Jag fattar vad du menar. Minspelet är där. Men å andra sidan, så din reaktion är väldigt stark nu. Ja, men det är ju för att han ljuger med rakt upp i ansiktet. Men då får jag säga en sak. Alltså, varje gång vi har spelat så har vi alltid hoppat på Lukas. Av någon konstallning. För att du antar att du har... Nej, tycker du det? Nej, men offerkofta igen. Nej, men det är ju känslor utåt hitvis. Men, och Kalle har spelat ganska lugnt. Nu är du väldigt på. Ja, men förra gången var jag fascist. Det är jag inte nu. Exakt. Jag är liberal nu, så att du... Ja, yes. Va? Men Ja, men därför, jag misstänker ju Malin då. Jag misstänker ju Malin när hon säger så. För förra gången var jag ju fascist, då var jag lugn. Och nu ljuger du för mig, så att därför brusar jag upp. Ja, Så här, jag är inte så här säker på min sak när jag är fascist. Nej. Det kan jag lova. Jag hade aldrig pratat så här snabbt, så här intygande om jag hade varit fascist. Så att ni som är liberaler, jag lovar, Lukas har ljugit för mig. Han fick ett val av mig, han ger mig inget val. Alltså har fått jag våra säger andra. ju exakt samma sak. Du är full av skit. Rakt igenom. Det är ju ord mot ord. Ja, det är 50 mellan... Ja, Och du, så är det. Kalle, du babblar extremt. Ja, och det gör jag inte när jag är fascist. För att då vet jag inte vad jag ska säga. Då är jag tyst. Nej, men- det har varit tidigare när vi har spelat. Då blir jag så här, och så gör jag Vänta, ett du la rött nu. Jag fick 2 röda. Han fick ju 2 röda. Han säger att han gav mig ett Det är val. det Jag vi fick inte bråkar val, jag om. fick 2 röda. Hallå, eller i himlen. Ja. Sluta. Vi kör vidare. Ska vi köra vidare, eller? Ja. Oj, alltså jag blir... Ja. Ja, det är bra, Kalle. Jag blir förbannad på riktigt, alltså. Men kolla nu här. Det är ju någon av Kalle och Kalle och Lukas. Ja, ni tycker det. Ja, men det är det ju uppenbarligen. Jo, men det är det. Men det är Någon det. av er. Ja, det får du veta. Ja. Det är klart det är det. Ja, för det lovar jag. Ja, för att du tycker Kalle ljuger, Kalle tycker inte Jo, ljuger. men så här, jag tycker att hela tiden, allt har ju varit mot mig. Ja, nu fattar jag väl att i den här situationen. Men vart är fokuset? Det är liksom, har vi diskuterat Jonas? Malin? Sanna, har vi Nej, diskuterat? Lukas, jag har bara fokus på dig för att du har ljugit för mig. Nej, men Du gör när jag gav det dig är kort. samma med dig. Nej, men jag säger ju att jag vet om att det är någon av de andra som backar dig. För att jag blir osäker på dem då. Men jag vet ju att du är fascist. Vilka tycker du backar mig? Malin och Jonas är osäker. Sanna är ju helt säker på att jag inte är. Så jag tror inte Sanna är. Nej, Eller jag är så helt offrar hon hundra. sig själv för dig. Nej, jag tror Sannas... Nu är det verkligen så här. Ja, exakt, jag backar dig. Det du sa nu, jag backar dig. Och förut så blev det för mycket tankeverksamhet där man skulle ge ganska enkla kort. Så Sanna tror jag är antingen diktator eller fascist. Och så är det ju någon av er två.
Ja, du tror Sanna är med? Skämtar du? Ja, det tror inte jag. Det tror inte jag. Tror du inte det? Nej. Ja, nej. Jo, men jag tror det. Då syftar jag på det som hände förut och typ nu att det ska vara så att det är övertalande. Nej, men ja, exakt. Jag hänger på det. Nej, det är mer det att jag känner honom så pass väl så att jag vet när han går igång för något som är på riktigt och inte. Ja, men nej. Kalle sa ju att han backade. Att du backade Ja, men honom. innan när han blev så frustrerad att han sa att Lukas gav mig inget val. Då kände jag att okej, han snackar inte skit. Nej. Men jag känner... Men jag å andra sidan, jag har varit stensäker på att han jag känner är fascist. Sen vi liksom fick öppna ögonen igen liksom. Jag vet ju inte vem av er det är, men jag vet att Lukas är. Sen vet jag inte om han är diktator eller fascist, men då vet jag att det är någon av er, för jag vet att det inte är Sanna, för hon hade aldrig försvarat mig så här som hon gör nu om hon hade trott att jag var fascist. Då hade hon inte sagt jag känner honom det. Nej, men om jag kollar på hur hon spelar förra omgången, hon sa inte så här då. Alltså vi vet ju tugget i det här spelet nu, men varje gång du säger det så blir jag så jävla förbannad, för jag vet att du precis har ljugit för mig 2 gånger. Men förbannad blir man inte. Det blir man om man är fascist. Jag blir förbannad alltid, Kalle. Det har du väl märkt? Jag blir förbannad. Nej, inte när du är liberal blir du inte det. Nej, det fick jag höra i första rundan hela tiden. Ja, men då blir du inte så här förbannad. Bra sås alltså. Va? Nej, det blir du inte. Då blir du mer försvar. Ja, jag tycker det är... Ja, men så här... Ska vi köra vidare eller vad fan? Ni kommer skratta i slutet, jag lovar. Jag tycker det är 50-50 mellan dig, Kalle, och Lukas. Men det jag reagerade det blir ju alltid på, det. Det var det mellan Sanna och Lukas också. Ja, absolut. Men det jag reagerade på, det var att innan Lukas ens hade sett sina kort, så började du brusa upp dig lite. Och det tyckte jag var... Jag tyckte det var tvärtom. Jag tyckte det... Ja, men får jag försvara? Kalle sa att han brusade upp sig för att han spelar olika som fascist och liberal. Men det vet jag ju att... Nej, men jag reagerar på att Lukas försvarade sig innan han hade kollat på korten. Okay. Det var därför. Han tog emot dem och sa okej, nu ska du börja. Och då hade han inte kollat på vad jag gav honom. Ska du försöka komma vidare? Men snälla, ska vi... Alltså, vi kan inte... Så här är det. Fascisterna är på väg hit. Vi kommer kunna mörda folk och... herregud. Ja. Va? Vad är det med dig? Fascisterna är på väg hit. Alltså det är så dåligt. Det är så dåligt. Jag kokar. Ja, kör. Vad snackar de? Fascisterna är på... Okej allihopa, fascisterna håller på att ta sig vidare. Ska vi inte gå vidare i leken? Ja, men Kalle, sluta. Testa mig igen. Jag brinner alltså. Testa mig igen. Ja, och ge mig ett blått nu. Ja. Tack. Ge mig ett blått nu. Ja, snälla, gör det. Någon som röstar nej? Röstar jag allihopa. Nej, jag röstar. Alltså, det är 100% jag på den. 100%. Ja. Röstar jag. Då ska vi se. Så här då. Är det tredje gången kan? Nej, om jag får möjligheten att lägga ett blått nu och jag gör det när det ligger 3-3, vad tror ni då? Nej men okej, nu ska vi tänka här. Om du skulle nu vara fascist... Fast om du säger så kommer vi avslöja man inte hans tankar då. Nej men ge första. Säg vad du har först. Okej. Kalle, jag har ett val. Ja, har jag ett val? Du kommer få välja. Ja. Och jag kommer ge dig ett blått och ett rött. Okej. Är det så? Så... Spännande. Gött Noel, tack snälla. Gott, mina liberaler. Och det här är ju så jävla typiskt. Vet du vad? Vi har diskuterat det här. Han har fått ett val. Och det tror ni han lägger ett rött kort som fascist i det här läget? Det är klart tror ni seriöst det? Man ska ju mörda en på nästa. Nej men Kalle, efter de här diskussionerna, lägger du ett rött kort då? Jag kommer vara helt tyst nu. Tack Noel, bra. Jag äter. Jag brinner. Det där var skönt Noel, tack snälla. Jag brinner. Då är jag president. Tack, jag äter. Du hade ett val och du la ett blått och det var strategiskt. Fan. Det är lika svårt nu alltså. Nej, jag har ingen aning. Nej, Noel hade... Det är jättebra Kalle, du har ju tänkt på allt. Du spelar helt rätt. Noel kanske fick... nej, vet inte då. Noel, du är liberal. För hade du fått 2 röda eller 2 blåa, då hade du inte gett mig. Du är liberal. I och med att det är det här läget. Så jag litar på Noel. Ja. Det är en av Jonas och Malin som är... Jag är 100%. Det är inte jag, så det kan ju lika gärna varit att han fick 2 blåa, ett rött och att han inte hade ett alternativ. Ja, han kunde ju... Jo, då har han kan ge ett av varje. Nej, jag menar 2 röda och ett blått. Då alltså, kan han lika gärna rätt 2 röda. Ja, nej, vi... Ja, kör.
Ja, okej. Vi Vem kör. ska Vi vara- kör. Ja, men jag testar Sanna. För för jag tror att det kan ligga något konstigt i luften där. Sanna är jag 100 på, men om Att jag är... liberal. Ja, exakt. Men är du inte det nu, då är du grym på det här spelet. Ja, men jag är inte så smart. Sanna, jag gör det inte lättare för mig själv. För du kommer inte få ett alternativ. Det är 3 stycken exakt likadana kort. Sluta nu. Vad menar du? Det är 3 likadana. Vad gör du? Är det 3 likadana? Jag ska ta 3, jag ska ta... Smart. Du blandade Vad det där. gav du? Det är exakt smart. likadana. Jag kan inte ge något alternativ. Var det 3 likadana? Ja. Ja, men var det liberala eller fascist? Det var fascister. 3 fascister. Ja, det är han pratar sanning. Jag har inget val. Jag har Du fick 2 röda. 2 röda, ja. Men jag är ju liberal. Jag är mega liberal. Alltså, Ja, nu där har du var inget det så här, alternativ. Jonas blandade ju leken. Ja. Jag hade... Det känner Nej, jag. han talar sanning. Han talar sanning. Ja, men det... Och jag han har blandar inget ju val, så jag liksom. måste Ja. lägga ett rött kort. Ja, du får inte visa det andra. Nej, jag har inte. Ja, grattis. Nej, det var ju det jag sa. Nej, men det var det jag sa. Att det här är ju inte smartare. Jag skulle ju vilja ge ett val till Sanna. Nu blev det inte så. Men... ja, nej, det var... Ja, jag tänkte att det skulle bli lite smartare. Så länge inte Jonas fulblandade och fick det att se ut att det Alltså, var... Alltså, jag kan lova dig att han är liberal. För sättet han blandade på, det är... Han talar sanning. Det gjorde du mycket. Han blandar väl så här, alltså dela ett kort åt sidan. Och Jonas kan ju faktiskt korttrick. Så jag tänker om han räknar. Jonas kan inte korttrick. Tack. Kan han det? Jo, men han har nog övat på lite sånt. Ja, det Va? där är ju sån nördig grej. Kan du korttrick? Nej, men snälla. Har du tagit in färnet nu? Nej, julmust. Julmust. Ja, julmust nu, Gabbe. Juljust. Okej. Must. Ja, Det var sällan jag var så här Must. sugen på påskmust faktiskt. 6 postmust. Skål, mina liberalvänner. Skål. Skål. Oj. Jag älskar er. Vad fint. Vad fint, Kalle. Och du fick en då. Skål, Gabbe. Fan, det var sån påskmus. Okej. Helvete. Jag trodde att när man hamnade Vänta, på en kula så trodde jag de hade valet att skjuta någon. Men det som händer är att du måste skjuta någon. Så den som blir president nästa gång, vilket är Malin, måste skjuta någon. Vad, för att börja med, vad står alternativet? alltså det är ju mellan er två. Okej. Ja, Sanna, eller Kalle och... Kalle och Lukas. Ja. Och jag har verkligen Vet du vad som är svårt? ingen aning. Jag vet att Lukas är fascist, men jag vet ju inte om han är diktator eller fascist. Så att det är lurigt. Jag ska skjuta diktatorn alltså. Ja, helst. För då har ju Liberalerna vunnit. Vad har vi för Vet du andra vad som är alternativ? svårt? Kalle är antingen diktator eller fascist. Så skjut honom så får vi det ur världen. Okej, men om inte ni två får prata, vad tycker ni andra? Får du skjuta? Nej, det är klart inte det var dumt med. Ja. Jag tänkte säga får du skjuta dig själv, men det är klart inte jag. Du vet, nej, det var... Nej, jag tänkte om du var... Nej. Skjut dig själv! Nej. Jag tänkte om du var... Nej. Nej, men då förlorar du. Ja, jag vet. Ja, det var jag. Får du skjuta? Det är så jävla roligt. Okej, vad ni andra? Jättedestruktiv. Ja. Jag tänker att när Kalle la det här 4:e liberalkortet. Ja. Jag Men- tror inte, om han hade varit fascist. Jag har väldigt svårt att tro att han skulle lägga det då. Noel är liberal, det är en av er två. Så att det här blir Ja, tufft för dig. jag- Det är en av er två som är fascister. Men jag är typ 60-40 på Lukas och Kalle. Vadå, du tror... Jag tror mer- 60-40. Du tror mer på att det är Lukas? Ja. Okej, vad tror du då? Alltså helt ärligt så har jag ingen aning. Det är någon av dem som vet ju, men sen av er så är det typ... Ja, det är, Du tror ju såklart att det är Lukas. Jag tror det är Lukas. Varför? Men frågan är vem det är mer. Jag tror inte ena som öppnade. Men okej, vi gör Vad- så här. Ta bort Lukas och Tänk- Kalle. Vilka är det mer då? Ja, det är det som är det svåra här nu. Ja. Det Är det så svårt verkligen? ja. Är det så svårt? Malin säger Skjuta det. själv? Det är inte hela världen att du skjuter ut mig för jag är liberal. Ja, men du kan ju vara fascist. Alltså, du behöver inte vara diktator, du kan vara fascist. Och då är det en tabbe. Och alltså vet du, jag kommer störa sig med så mycket om jag kommer... Malin, det är lättare än vad du tror. Men snälla, jag säger till botten av mitt hjärta. Skjut ut fascisten eller diktatorn. Jag säger att jag ska göra det. Spelar ni ihop? Hallå? Men Lukas reagerar också på ett... Va? Har ni en pakt? Ja, vad sa du?
Jag känner att Lukas reagerar på ett familjärt sätt. Men skulle du kunna... Vad menar du nu? Det här är spännande. Du, när vi var ju och isfiskade sist. Ja, det här är spännande. Så kom han tillbaka helt lyrisk. Så hade han försökt dra upp en... det var en stor fisk. Det har jag sagt i podden till det han berättade i podden. Exakt så här reagerade han. Han var så frustrerad att han alltså ingen trodde ju på han. Liksom i det här sällskapet. Fast det var sant då? Eller var det... Ja, men... Du var ju med på... Du var med på ett... Jag var med på ett. Jag trodde du skulle... Okay. Och då reagerar han precis så här. Så det är ändå fan... Alltså jag vet... fan vad svårt det är. Jag vet inte om jag funderar på om du är diktatorn. Ja, för att han... Alltså, du tänkte att han backar honom? Eller? Varför fick du Loe? Nej, han backar ju inte. Okej, nu gör jag ett val. Ska vi safea? Så jag säger det som liberal. Ska vi safea på det här så jag vet ju att det är 50% chans här. Väljer du honom, då är det 100% att en fascist åker ut. För vem tror du att Kalle jobbar tillsammans med? Vem är han team med? Jonas och Lukas. Alltså från den här rundan så är det svårt. Det är jättesvårt. Alltså det är herregud. Noel eller Sanna. Nej men vad då? Det vet jag inte, jag tycker det är skitsvårt. Men jag kopplar nu att det är ganska tydligt. Jag tror att Lukas är diktator. För om jag kollar på förra omgången när jag var fascist ihop med Sanna. Så var det jag kunde ju tänka mig att så här, det gör inte så mycket om det skulle komma på mig. Jag var ju lurig. Men hade det varit så här skarpt riktat som det är mot Lukas nu och det hade varit på mig om jag var fascist, då hade jag kanske tänkt att okej, det gör inget om jag ryker. Men det känns som att Lukas är väldigt mån om att han inte ska ryka, så jag tror att han är diktator. Mån. Jag blir lika förbannad varje gång jag blir anklagad när jag vet att jag är liberal kanske. Men man blir inte förbannad. Jo, det blir man. Nej. Det blir man. Och det blir du också, för du har ju tyckt att du är förbannad. Nej. Vänta. Jag måste bara känna. Skjut mig så kan jag äta den här glassen som Gabriel har serverat och sen så får jag skratta i slutet. Ja, jag säger fan detsamma. Ja, bra. Jag är sugen på. Bra. Herregud. Låt mig bara. Okej, Malin, du är inte du. Jag är jag tror det är Jonas då för att du kan inte ta valet själv. Hade du vetat att Lukas var så hade du tagit mig redan. Så du är inte. Du är liberal. Jag är liberal, ja. Ja, det är jag också. För annars hade inte du frågat Jonas så mycket. Nej, då hade du skjutit mig redan, för du vet ju om att Lukas är fascist. Så att du är liberal. Ja, och det är jag också. Ja. Yes. Ta den, du går på magkänslan. Jag blir jättesäker. Okej, men du kan ta mig, Malin. Malin, vem babblar? Ja, ta mig. Jag skjuter Kalle. Ja, tack. Skojar du? Synd liberaler, kör vidare. Malin. Ja, men du borde säga vem du var. Jag är liberal. Visa då. Jag är liberal. Visa. Men visa? Jag kan inte fortsätta ljuga, jag kan inte spela. Jag är liberal. Är du liberal? Ja, det är klart jag är. Så. Nej! Så nu vet jag att Lukas är fascist. Varsågoda. Jag har ju berättat allting. Jo, det är klart ni vet. Jonas är ju med honom för att han fortsätter försvara. Nu ska jag vara tyst. Alltså jag säger bara så här. Visar det sig att du och Lukas jobbar tillsammans så kan du fan sova kvar här alltså. Du får inte... Vad har jag med saker? Hur blir det? Du viskar i mitt öra. Jag får inte säga någonting med det. Men du fattar väl att det är Jonas och Lukas? Hur blir det inte självklart för er? Hur blir det inte självklart för er? Vi har ju kört korten. Hur vet ni inte att Lukas är? Nu är Lukas väldigt rörd. Nu blir du rörd. Ja, jävlar. Fan. Spelet är färdigt. Lukas, Spelet är ju färdigt. Nej, det är det inte. Det är inte klart. Det är klart det är. Jag har ju tryckt på hur mycket du har ljugit för mig. Det är klart att du är fascist och jag åker ut och jag är liberal. Sen om du är diktator eller fascist, det vet vi ju inte. Ja, men spelet är ju inte klart än. Nej, kör ni vidare. Vi jobbar ju vidare här nu. Ja. Vem är president nu då? Det är Sanna, va? Niklas. fan. Spännande. Okej. Jag är nöjd. Jag vill ge den här till Lukas. Ja, det känns ändå rimligt. Varsågod. Ja, vi har inget. Kalle, vill du? Fast också andra sidan så är det ju inte jättesmart. För får du ett rött kort, eller minst två röda, så kommer ju Lukas lägga det på det röda. För nu pekar ju väldigt mycket på att han är... Ja, precis, men jag tar chansen. Jag blandar här nu. Ja, vi röstar. Jag röstar... Jag vet inte... Eller vänta, så menar jag. Du röstar ja. Va?
här är inte jävla skämt alltså. Ja men alltså, det är en ifrån, alltså vi kan ju ta hem detta. Ja. Och Lukas Jaha! är väldigt troligt en fascist. Ja, jag är fascist. Ja, det är jag. Det vet ni väl? Alltså vi har ju haft, jag kan se rakt Det blir ut. kul. Ja, men det vet säger du vad? också bara för att du vet vad jag fick nu. Ja, vet du vad som är kul? Jag är president nästa gång. Och du har fått fascistkort på handen. Så jag tror faktiskt att vi kommer vinna detta. Du och... Sanna. Ja, det får vi se. Det är Sanna. Skål allihopa! Nej, det är inte jag. Det är inte jag. För då hade jag inte reagerat så här. Åh nej! Fick du tre fascistkort nu? Jag är fascist. Jag skojar inte. Ja, okej. Jag svär på Sam. Jag svär Nu på fick Kalle. Sanna fick 3 fascistkort. Nej, jag Men fick alltså, 3 fascistkort. Men fascist. Men det är ni två som är fascister. Det är Lukas och Jonas. Här slänger man fram. Jag har ju inget val så det är bara för mig och... Jag är president och först vill jag mörda någon. Jag kan ta presidentpricken. Vad menar du? Han kan ju mörda någon nu. Så nu har jag rätt att mörda någon och jag kommer mörda... jag tror jag mördar dig Noel, faktiskt. Ja. Och sen kommer jag dra 3 kort och jag ber till gudarna nu. Men ni två har ju zonat ut. Vilka? Ja. Vilka? Jag visste. Ja. Jag gjorde. Ja. Ja, men just jag blev det. lite besviken där när du Vi måste ju rösta på det här. Jag behövde ju. Ja, Jag försökte. fan också. Det är Jonas. Ja, det är klart. Jag tycker, jag vill rösta Jonas som chancellor. Kom igen nu. Nej då. 100% nej. Absolut nej. Nej, okej. Då röstar jag Malin som chancellor. Ja. Okej. Nej, så rösta. Ja, men ja. Ja. Jätteskönt, då har vi majoritet i alla fall. Du får ett val där. Det är de två. Det är så bra alltså! Ja, du kan lägga ut det Malin. Så ja! Det gick till slut! Ja, det är så roligt! Alltså, det är så kul! Nej, jag visste det. Jag visste det. Alltså, vet du vad? Jag försade mig så in. Jag vet, men jag fick inte med mig någon. Nej, jag fick inte med mig någon. När ni var 3 blåa och en röd så sa jag, kolla nu. Nu är det väldigt illa här. Och då blev jag röd och så blev jag så. Ja, men Jonas, du gjorde det extremt bra typ halva vägen fram. Ja. Sen fattade jag att det var du. Men ingen var med mig på det. Lukas visste jag ju, uppenbarligen. Men jag ska säga varför jag inte tog dig. Ja. För att det blev så himla mycket. Jag vet, och därför visste ju Sanna att men jag det var var ju för att trovärdig för att vi Lukas känner varandra så visste. bra. Det är ju därför när Sanna sa bara så här. Ni måste ju känt när Sanna intygar på så här, jag känner Kalle, jag vet. Ja, men det var därför jag var så här: nej, så kan man inte tänka i spel. Ja, Det är så här, men jag fattar det. Man känner ju varandra bättre liksom. Men jag kände bara, Alltså, men det var bra alltså för Lukas, du trissade upp Kalle. För då blev jag så här: vänta nu, varför går Kalle igång så här mycket? Ja, exakt. liksom. Och jag fick återigen den sämsta starten, men den använde jag till min fördel. Ja, du gör det skitbra där. Ja. Men som fascist kan man inte gå igång så som jag gjorde. Alltså inte på mitt sätt. Jag hade aldrig löst det. Jag hade aldrig löst det Men å med den andra här. sidan så gick ju Lukas igång på samma Ja, men jag menar det. Han var ju Men det sa jag innan. Ja, men jag menar det. Men det är ju likadant som Men om det du var- Nej, men jag sa ju det innan att han klarar ju det på båda. Jag kan inte det. Lukas pratar lika mycket i båda läger, men det kan inte jag. Men det var en lite andra förändrad ton på Lukas de första meningarna han sa. Och det var där jag var helt hundra bensäker på att du var fascist. Och ni hade ju rätt. Ja. Jag var ju diktator. Men det räcker ju inte att två vet. Nej. Eller så här, du vet. Det räcker ju inte att vi känner varandra så bra och vet. Jag Och vill det. bara säga att jag är, alltså du är din jävel. Och att du lyckades. Och jag så här, Du, jag hörde det så.